Jag slapp vara provmedlem. Jag fick bli fullvärdig direkt och vicepresident för Crime Inc Sweden. Först tänkte jag bara vara president i Trosa, men vicepresident för nationen var bättre, säger Kricke och tar en klunk kaffe. Den svarta skinnvästen med det stora Crime Inc-emblemet på ryggen står i bjärt kontrast till den hemtrevliga stämningen på det lilla bageriet så ligger vid en av Trosas pittoreska gator. Ett stenkast från bageriet ligger polisstationen. Men Crime Inc-medlemmen säger att han inte är orolig för att någon därifrån ska komma förbi och snoka. Stationen har varit öppet på torsdagar och onsdagsförmiddagar. Det är lugnt och skönt här ute i Trosa. Det märks ganska fort om man har span på sig, säger Kricke. Uppdraget som vicepresident har hittills inte krävt mer arbete än att Kricke kan fortsätta tillbringa sin mesta tid i det lilla samhället. Men efter att det börjat sprida sig att han tillhör ett kriminellt gäng har han känt sig mer påpassad. Jag försöker att hålla mig ganska lugn när jag är här ute. Ändå är det som om jag får skulden för allt som sker. Snor någon en bil som misstänker om mig? Är någon hög? Så tror man att det är jag som har sålt droger. Det är det enda tråkiga med att vara med i ett gäng i en liten stad.